God morgon och gott nytt år. Och välkomna till årets första jullovsprogram. Det meddelas från MMM att man nu omringat TV-piraternas tv-sändare och att det därmed blivit omöjligt för dessa samhällsfientliga marodörer ring, att inleda det nya året. Vad är det på med nu då? Så i det finns ifrån det var igår. Förra året så ska vi visa första julen. Och det började ju så här. Tjena, tjena! TV-piraterna är tillbaka igen med ett nytt olagligt program. Och idag sänder vi som vanligt från ett hemligt ställe. Som vi har en underbar utsikt ifrån faktiskt. Att det är klart att vi står lite väl långt ut på kanten kanske. Och välbevakade är vi också. Ja, just det. Vi är väldigt kontrollerade. Men allting är under kontroll. Förutom att Slim fortfarande är i knipa. Ja, just det. Vår trogne medarbetare Slim i fånge. Jag ska göra allt för att rädda honom. Och vi har redan sänt ut fixan med vår andra hemliga spionkamera. Om jag bara kunde få in kameran. Om vi släpper piraten. Ja, då går de en raka vägen till sitt hemliga gömställe då. Och då följer vi efter. Griper dem. Oj, hur ska det här gå? Det kan man undra. Men vi hinner i alla fall med vår nyaste uppfinning, nämligen snabb-tv. Varför är vanlig tv så tråkig? Har ni tänkt på det? Jo, det går alldeles för sakta. Nej, snabbt ska det vara, snabbt. Det är mycket, mycket roligare. Titta bara på idrotten. Eller politikerna. En vanlig tv-kväll. Ja, den skulle gå över på 68 minuter sådär. Och då skulle man ju hinna med en massa annat. Ja, förresten, varför skulle man bara begränsa sig till tv? Ja, framför snabbare vardagsliv också. Man käkar på 18 sekunder blankt. Och naturen, den lägger också på ett kol. För om man har kortare, snabbare dagar, ja då kommer ju födelsedagar och julaftnar och sommarlov så mycket tätare. Det är ni. Och årstiderna, vilken omväxling. Ja, strängt taget skulle man kunna köra livet på en enda dag. Ja, alltså, man föds på morgon. Och så är man på BB ett par sekunder. Och sen så börjar man på dagis och där går man flera minuter. Sen börjar man plugget då vid 9-tiden sådär. Så får man ett jobb vid lunchen. Gifter sig och får barn på kafferasten. Och på eftermiddagen, ja då blir man pensionär framåt kvällen sen. Och så tar man ner skylten ungefär när tv-programmet tar slut på kvällen. Vad säger ni om det, va? Äsch, det går ju inte. En glass skulle räcka i 3 sekunder och tv-piraterna skulle vara slut för länge sen. Menar du det? Ja. Då kanske man skulle ta lite långsamt istället och gå in för en lugnare livsstil då. Snygge lille! Skynda dig nu över vägen och akta dig för bussen. Ja, den kommer om bara 3 timmar. Ja, mamma, du ser väl att jag springer. Jag måste vara här nu.
pengar på. Låt dem se salt, idioter. MMM. Doc. Kom in, vi har ingenting att dölja. Ja, det var inte meningen att avbryta er, men ja, jag har förmodligen gått en våning för högt. Jag har inte sett förut faktiskt i det här rummet. Jo, jag är ute och letar efter adjutanten och pressekreteraren. Jag har inte sett honom. Nej, det var vi gör. Ja, får jag fråga en sak? Vad sysslar ni med? Om någon skulle fråga så skulle jag säga att man håller på att reparera taket. Ja. Det är lika bra att säga som det är. Vi sysslar med pirat-tv här. Ibland är vi här med vår barack, ibland är vi där. Var? Ja, någon annanstans. Ja, visst. Någon annanstans, vitsigt. Jo, för jag frågade, det här piratverksamheten låter ju väldigt trevligt. Man skulle inte kunna få hjälpa till och inviga den och klippa band. Och det är ju min specialitet att få lite festivitet och pompa och ståt över såna här tillställningar. Jag förstår inte hur mer vi har invigat de här. Den invigade, ja. Jag har väl fallit med minnet på något vis då. Ja, även om det är trevligt här så jag ska väl inte uppehålla er längre, utan jag ska hem till barnen på Holmen. Ja. Holmen? Ja, Silvia och jag brukar skoja om du brukar kalla det för Drottningholmen. Alltså. Drottningholm, alltså. Så jag ska hem och ta ungarna på dagis. Victoria och Carl-Fide på. Ja, vad de heter. Kan vi inte få bjuda på en kopp kaffe kanske? Ja, snabbkaffe. Jag menar, det är inte så ofta vi har vanligt folk här i studion. Ja, det var ju så en trevlig inbjudan så att... Jag får tacka ja. Det ska bli hemskt, hemskt trevligt. Hemskt trevligt. Ja, väldigt trevligt. Nästan överdrivet trevligt. Vi har lite nyheter här. Myndigheterna varnar nu allmänheten för allt för överdrivna uttryck. En ny undersökning visar att uttrycken faktiskt oftare blir verklighet. Jag skrattar ihjäl mig, sa denne man. Jag blir galen på dig, sa den här mamman till sin slarviga dotter. Och den här mannen, han blev först arg som ett bi, och sen exploderade han av ilska. Och för övrigt kan meddelas att en Skövdebo sitter anhållen sedan han försökt dränka sina sorger. Ja, hörni, myndigheterna varnar alltså allvarligt för såna här överdrivna uttryck. Och så var det slut på nyheterna. Och här kommer nu en film, och alltså den filmen. Alltså, om ni inte gillar den, om ni inte tycker den är bra, ja, då blir jag tokig, jag blir galen, jag blir alldeles knasig, jag blir konfys. Här sitter jag med en helt vanlig svensk. Gift, trebarnsfar, bor modernt men rymligt i en av stans äldre förorter. Det var en snygg kostym då förresten. Tackar. Ska du på bröllop? Ja, det kan ju verka så vid den här tiden på dagen, men jag är ju faktiskt klädd så här jämt. Det är mina arbetskläder, skulle man kunna säga, lite populärt. Ja, du är tjänsteman. Tjänsteman, ja. Det är en lustig tanke, tjänsteman. Det stämmer ju på sätt och vis, det är ju faktiskt. Sortera papper och sådär? Nej, jag är kung. Kung? Vanlig. Det är säkert, jag är kungen av Sverige. Ja, så är du kung? Ja, av Sverige. Ja, då är jag kung av Norge. God dag. Snälla ni, titta, det står ju här det, på legitimationen, det står, ja, det står här, och kung och så. Så ja, visst. Ja, men då är det ju du som är ers majestät. Ja, visst. Ja, vad kul. Ja, visst. Jag som har läst så mycket om... Sofie! Hälsa duktigt här på kungen. Det är uppståndelse. Säg Karl. Trevligt. Ja, visst är det trevligt. Är det kungen? Oj, jag menar, jag har kaffe. Svårt att känna igen er utan Sylvia och de andra tre. Jag menar, jag hade väntat mig lite mera glitter och glans. Rys och pyrs och guldgröna skogar och hermelin och fru Melin. Vill er majestät Karl se en film? Se en film, ja.
film är ju kul. Ja, undrar om jag skulle hinna det. Ja, faktiskt, jag stannar och ser en film. Det är kul. Ja. Oh, men det är väl kul att vara kung? Förlåt? Det är väl kul att vara kung? Ja. Jag vet inte vad jag ska... Jo, det är kul. Det har ju sina fördelar, får jag säga. Det är, man får resa mycket, träffa mycket intressanta människor och bra betalt. Det är det faktiskt också, men det är klart ibland blir det lite enformigt, lite tjatigt. Det är, man inviger och man vinkar och man skakar hand och man klappar små barn på huvudet och... Ja, och sen är det här med ätning. Så jag ska ju äta jämt med folk. Alltså folk är som tokiga att äta med mig. Det är dagarna ända. Det är frukost, lunch, middag, supé och det är hela dag ut och dag in. Och det kan ju bli lite tjatigt faktiskt. Men... Och så har det ju en tendens att lägga sig kring midjan också. Som... Ja. Men du får ju bestämma ganska mycket, va? Ja, vad ska jag säga? Bestäm och bestämma... Ska jag vara riktigt uppriktig och det här kommer förmodligen som en chock för er alla, så är det ju, jag får ju inte jag bestämma så vidare värst mycket, utan det är ju andra farbröder, det är politikerna som gör det. Men jag brukar ju bestämma vad ska jag på mig förstås, hur jag klär mig. Du bestämmer att du ska ha kostym på dig? Ja, det gör jag. Ja, inte när jag badar förstås. Nej, då går det ju inte, utan då har jag en liten simkostym på mig så här. Ja. Ska jag vara riktigt uppriktig så är du alldeles för trist klädd. Jag menar, trist? Du ser ut som en tjänsteman. Vi måste hitta på någonting. Och nu, mina damer och herrar och alla som brukar gå på hovet, nu kommer en kungligt bra film här. Oh, I had 7 days. Blue 6. Oh well, better try again. För TV-piraterna. Om ni fortfarande finns kvar. Jag tror MMM kommer att anfalla snart. Det är redan paniken på stan. Snart är de väl här, Max Mortimer Malling och hans modiska män. Men till dess, bli en ny man! Här har vi nu en trist, medelålders man i tråkig kostym. Som vi ska ge en ny stil. Var snäll, kliv in här. Så. Ja. Kläderna gör mannen. Men vilken stil passar honom bäst? Ska han bli punkare? Eller Tarzan? Eller clown? Eller kejsare i... Oj, det var kejsarens nya kläder. Eller ska han... Se ut som en kung! Nej, men titta hörni. Åh, quelle élégance! Sitter de bra? Åh, underbart. Det är faktiskt de vackraste kläder jag haft. Det är det. Men vadå? Ja, jag vet inte... Jag vet inte om det passar riktigt. Men folk vill ju ha en riktig kung. Vill de? Jag menar, du måste ju ha någonting eget. Måste jag? Ja, en riktig gimmick alltså. En gimmick? Ja, annars kan ju folk tröttna på den här monarkin. Kan de? Ja, visst. Få se nu. Gustav Vasa, han blev ju kändis på att käka bröd. Nej, åka skidor var det. Och så har vi Erik den 14:e. Han käkar ju ärtsoppa. Och Gustav den andra Adolf, han döpte en bakelse. Och Karl den 12:e, ja det kommer jag ihåg. Han blev knäppt av en knapp. Och Gustav den 5:e, ja han spelade tennis, det kommer jag ihåg. Och Gustav den 6:e Adolf, han grävde efter gammalt porslin. Jag vet. Vadå? Du ska bli sagokung. Du kan läsa sagor för barn på dagis.
Så varje dag klockan 12 skulle du leka med alla ungarna på borggården så här. Du skulle bli världsberömd. Vi kunde ge ut böcker, film, spel. Och vi kunde sälja tv-rättigheterna. Kattresan. Kattresan. Den kunde jag berätta för ungarna. Kattresan, den är så bra. Nej, men titta, vad är det här nu då? Oj, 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 kommer ni med riksregalierna och hela skattkammaren? Det var kämpigt att ta sig hit. Massa militärer och poliser på stan. Militärer? Och poliser? Är det krig? Hallå, hallå! Slim! Ja, som aldrig skulle aldrig blivit insläppt så... Ja, då tänkte jag att ett skåp ville du faktiskt ha. Ett skåp? Skåp då? Skåp, det är ju en nyhet som man är ensam om. Man kan hitta någon som är skåp. Skåp låter ju nästan likadant. Inte? Kan ni ta ut det här skåpet då? Hörrni, lyssna här. Det är inte klokt. Det är hundratals poliser och MMM-are där. Alla bara väntar på att Malling ska ge order om anfall. Vi måste göra någonting nu. Ja, kom hit får du se. Va? Vi ska in och gripa tv-apparaterna här. Ja. Det är det här. Vad är det här? Vi ska in och gripa tv-apparaterna. Har ni ingen känsla på lag och ordning, trappskalla? Har ni legitimation? Max Mortimer och Malin, jag ska in här. Flytta på er. Vi diskuterar inte. Jaha. Detta kan alltså innebära slutet för oss, mina vänner. Ska vi ge oss frivilligt eller... Frivilligt? Du är inte klok. Aldrig. TV-piraten, ge upp. Hela slottet är omringat. Ni har inte en chans att komma undan. Kom ut genom norra valvet inom 10 minuter så slipper vi onödigt folk. Malling! Malling! Hör du mig? Kom upp och försök ta oss nu då om du kan. TV-piraten, detta är absolut sista varningen. 10 sekunder har ni på er från och med nu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Medborgare, myndigheterna, MMM med mera. Härmed kungör jag att de så kallade TV-piraterna just utnämnts till kungliga hovleverantörer av TV-program. Det är min kungliga befallning att ni omedelbart utrymmer arvirongerna. Verkställ! Hörrni, är ni med nu alltså? För nu kommer en snabb film. Den är jättesnabb. Lika snabb som målvakten i... Ja, jag höll på att säga ett lag här, men den är jättesnabb. Var med nu, för det kommer en... Slutat som direktör nu, så jag tänkte om jag skulle kunna få
vara med lite som... som... ja, som... reservpirat. Tjena Max! Du är inne på samma sida nu kanske, ja. Vet jag. Kul att ha dig med. Hörde, får jag fråga en sak? Då innebär det att vi får göra så mycket tv vi vill då? Alltså. Ja. Så det är inga problem då? Då är vi inga pirater längre, utan då är vi kungliga hovleverantörer. Ja, vi är bara som vanlig laglig tv. Ja, jag som hatar vanlig tv. Ja, mer vanlig laglig tv. Förresten, jag vet inte om jag bara tröttnar lite grann på det här med tv överhuvudtaget. Va? Jag har en annan lysande idé! Den lysande... Men du lovade att du skulle ta piratlåten. Rena revolutionen! Va? Piratlåten? Ja visst, det är bara... Äntligen kan alla tv-tittare liksom vi, ja äntligen kan vi slappa av allihopa, vad det känns skönt, härligt. Vaktparaden har hittat rätt, Malling han är reservpirat. Ja, och vi är lagliga tv-pirater. Och inte nog med det hörni, vi är kungliga hovleverantörpirater, wow. Ja, det kanske inte är lika spännande längre, men hörni, vi har segrat! Vi har Som ni såg själva så har nu tv-piraterna fått höga beskyddare. Och därmed återigen lyckats bryta in i vår sal. Tv-piraterna lovar dessutom att de kommer igen. De av oss utlovade repriserna på jullovsprogram utgår och visas vid ett senare tillfälle. Och därmed ber TV1 att önska en god jul. Där är ni! Där är ni! Och ni har brillorna på er! Jajamensan, det är dags för sista avsnittet av Jakten på den försvunna julklappen! Sluta leka nu, Slim. Du ska få en julklapp nu om du bara kan hitta den. Var? Var? Säg var! Men du får leta! Man bränns då! Här! Nej! Va?
Där! Nej! Där då! Nej! Men var? Jag ger upp. Men bränns inte på ryggen då? Hit till mig! Syster fick en motorsåg, farfar fick en bil, onkel Knut fick huvudvärk och fången fick en fil. Men jag fick en rock'n'roll band. Konrad fick elektrisk tåg, Elsa fick ett barn. Sura måste Elsa bli fick natten på sin kvarn. Hansen fick ett kassaskåpa av sin stumme fader. Brorsan fick ett skapligt jobb och Josef fick skador. Ja, idag är det sista dagen. Tänk vad tiden har gått jättefort, tycker du inte det? Ni har väl 3D-brillorna på er? Ja, visst, jättebra. Ja, tiden går fort i trevligt sällskap. Just det, Flimmer. Och nu, utan skyddsnät. Flimmer, gör nu en häftig sväng. Och visa var sista ordet ska skrivas. Där ska det vara, ja. Och så, hemliga tecknet. Ja. Sista 3D-filmen börjar nu. Granar och tallar, körsor och knallar. Här var det bollar, bollar, boll. Du, det är bergets bollar. Rulla in en boll och låt den rulla. Vi ska fixa till en riktig jubelfest. Gitarren stäm, stråken kläm. Glader han ska bli vår hedersgäst. Vi ska hotta hela långa natten och snudda stjärnorna som glimmar upp i sky. Kom bubbelskratt i 100 watt och vilken sanslös härlig syn. Glöm bort din ånger, hör ljuva sånger. Här ska dansas en och annan galen gick. All din längtan och förväntan väljar ut som seglen på en brygg. Rulla in en boll och låt den rulla. Vi ska fixa till en riktig jubelfest. Titta, ett transportband. Och där kommer en låda. Aha, det är våran låda. Är det den du brukar hålla? Vadå hålla? Brukar jag hålla i den där? Du är bra på att hålla låda. Alltså, hörru du, jag håller låda. Okej, men du ska hålla... Nåja, vi ska väl försöka vara vänner så här sista dagen, eller hur, Flimmer? Och önskar allihopa ett fint år 1984. Och nu ska vi tacka för 9 tävlingsdagar. För nu är det nästan ingenting kvar. Tack för igår och idag och hela julen. Och tyckte ni tävlingen var en kul en? Så hoppas ni har klarat alla 9 rätt. Gör i så fall på detta lilla enkla sätt. Sug tag i pennan och låt det gå fort. Och fyll i och
kosta era tävlingskort. Och nu är det faktiskt slut för idag. Och vi bockar och säger tack ska ni ha.